Den här föreläsningen handlar om primtal och delbarhet. Föreläsningens mål är att kunna redogöra för skillnaden mellan ett sammansatt tal och ett primtal, att kunna dela upp sammansatta tal i primtalsfaktorer, att kunna delbarhetsregler för att testa delbarhet med 2, 3 och 5, samt att kunna använda delbarhetsreglerna för att visa att ett tal inte är ett primtal. Innan vi pratar om vad primtal är, så är det viktigt att göra klart en sak. När vi pratar om primtal och delbarhet, som den här föreläsningen handlar om, så är vi bara intresserade av positiva heltal som är större än 1. Negativa tal kan alltså inte vara primtal, som till exempel minus 3 eller minus 4. Och inte heller talet 1 eller talet 0. Decimaltal eller bråktal är inte heller primtal. Om vi har detta i minnet så är primtal tal som bara är delbara med talet 1 och sig själva. När vi säger att ett tal är delbart med något annat tal så menar vi att resultatet ska bli ett nytt heltal när vi utför divisionen. Alltså är 9 delbart med 3 eftersom 9 delat på 3 blir 3. Medan 9 inte är delbart med 2 eftersom 4,5 är ett decimaltal. Primtal är alltså tal där vi inte kan hitta några andra tal än 1 och talet själva som vi kan dela talet med. De fyra första primtalen är 2, 3, 5 och 7. Tittar vi till exempel på talet 7 så är det ett primtal eftersom vi inte kan hitta några tal som vi kan dela 7 med och få ett heltal. Till exempel så blir 7 delat på 2 inte ett heltal, inte heller 7 delat på 3 eller delat på 4 och så vidare. Samma sak gäller för 5 och 3. Talet 2 är lite speciellt men räknas som ett primtal. Pausa gärna filmen och titta på definitionen här och försök förklara varför talet 2 är ett primtal. För att förstå sammansatta tal är det viktigt att ha det vi redan gått igenom i minnet. Det vill säga att vi bara är intresserade av positiva heltal som är större än 1 samt att primtal är tal som är delbara med talet 1 och sig själva. Om vi tänker på det här så måste det ju då finnas en massa tal som inte är primtal. Dessa tal kallar vi för sammansatta tal. Vi tittar på talen från 2 till 10. Kom ihåg att vi bara är intresserade av tal större än 1. Talet 2 är ett primtal. Precis som talet 3. Talet 4 däremot är inte ett primtal eftersom det är delbart med 2. 5 är ett primtal. Men 6 är inte ett primtal eftersom det kan delas med både 2 och 3. 7 är ett primtal. 8 är ett sammansatt tal eftersom vi till exempel kan dela det med 2. 9 kan vi dela med 3 och då är det också sammansatt. Och 10 kan delas med 5 och 2 och är alltså också sammansatt. Vi ska nu titta på hur man kan dela upp sammansatta tal i något som kallas för primtalsfaktorer. Vi börjar med talet 12. 12 kan man skriva som 3 gånger 4. Trean och fyran är nu två tal i en multiplikation. Sådana tal kallar man för faktorer. Man säger att vi har faktoriserat talet 12. Trean
är ett primtal. Men fyran här är ett sammansatt tal. Det betyder att vi kan fortsätta att faktorisera fyran. Fyran kan vi skriva som 2 gånger 2. Då får vi 3 gånger 2 gånger 2. 3 är ett primtal och 2 är primtal. Nu har vi delat upp talet 12 i faktorer där alla faktorerna är primtal. Vi säger då att vi har primtalsfaktoriserat talet 12. Ska man primtalsfaktorisera talet 12 så får man alltså 3 gånger 2 gånger 2. Detta är också anledningen till att vi kallar alla tal som inte är primtal för sammansatta tal. Nämligen för att alla sammansatta tal är sammansatta av primtal. Det vill säga att vi kan dela upp dem i primtalsfaktorer. Vi testar en uppgift. Dela upp talet 100 i primtalsfaktorer. Vi börjar med talet 100 och funderar på om vi till exempel kan skriva det som någonting gånger någonting annat. Det kan vi, exempelvis 4 gånger 25. Vi tittar nu på vår första faktor, 4. Och ställer oss frågan om vi kan dela upp detta ännu mer. Det kan vi. Nämligen 2 gånger 2. Då skriver vi det och låter 25 bara följa med. Vi tittar nu på vad vi har. Tvåorna är primtal och kan inte delas upp mer. 25 kan vi dela upp. Nämligen som 5 gånger 5. Så gör vi det. Nu kan vi inte komma längre. 2 är primtal. 5 är primtal. Om vi nu funderar lite och går tillbaka till det första steget så inser vi att man hade kunnat börja med att dela upp 100 på något annat sätt än 4 gånger 25. Testa med att pausa den här föreläsningen och hitta så många sätt att börja på som möjligt. Och testa också om du får samma svar i slutändan som vi fick här. Alltså 2 gånger 2 gånger 5 gånger 5. Vi ska nu titta lite närmare på regler för delbarhet. Först och främst så måste vi komma ihåg vad som menas med delbarhet. Ett tal är delbart med ett annat tal om resultatet vi får är ett heltal. Det betyder att 8 är delbart med 2 eftersom resultatet 4 blir ett heltal. Däremot är inte 9 delbart med 2 eftersom vi får ett decimaltal som svar. Vi har alltså kommit fram till att om ett tal är delbart med ett annat tal så är det inte ett primtal. Det betyder att 15 inte är ett primtal. Eftersom 15 är delbart med 3. Det finns en till viktig slutsats att dra här. Och det är att om 15 delat med 3 blir 5 så kan 15 skrivas som 3 gånger 5. Nu till närmare på regler delbarhet. Den första regeln gäller delbarhet med 2. Regeln är att alla jämna tal är delbara med 2. För att kunna testa detta gäller det att man snabbt kan avgöra om ett tal är udda eller jämnt. Udda tal är alla tal som slutar på 1, 3, 5, 7 eller 9. Jämna tal är alla tal som slutar på 0, 2, 4, 6 eller 8. Vi behöver alltså bara titta på sista siffran. Exempel på tal som är delbara med 2 är följande. Medan de här talen inte är delbara med 2 eftersom de slutar på en udda siffra.
Nästa regel gäller delbarhet med talet 3 och den kräver lite mer arbete än att testa delbarhet med 2. Vi börjar med att titta på vad regeln säger och sen så får vi arbeta lite med att tolka den. Regeln säger att alla tal vars siffersumma är delbar med 3 är delbara med 3. Det ord som antagligen är okänt för de flesta här är ordet siffersumma. Vi tittar lite närmare på ordet. Egentligen är det uppbyggt av 2 olika ord, nämligen ordet siffra och ordet summa. Vi använder oss av 10 olika siffror, 0 till 9, för att bygga upp tal. Talet 3576 är uppbyggt av 4 olika siffror. En 3a, en 5a, en 7a och en 6a. En summa är ju vad vi kallar resultatet vid addition. Siffersumman av talet 3576 är alltså det vi får när vi lägger ihop siffrorna som ingår i talet. Alltså 3 plus 5 plus 7 plus 6. Siffersumman för 3576 blir då 21. Det är detta vi ska använda oss av för att testa om tal är delbara med 3. Vi kör en uppgift direkt för att visa hur man gör. Avgör om talet 3576 är delbart med 3. Tanken med en sån här uppgift är att vi ska kunna testa delbarhet även om vi inte har en räknare till hands, till exempel. Eftersom talet 3576 är ganska stort så är det lättare att titta på siffersumman som kommer att bli mycket mindre. Siffersumman blir, som vi sa, 3 plus 5 plus 7 plus 6, alltså 21. Och regeln säger nu att om siffersumman är delbar med 3 så är också talet delbart med 3. Vi testar. 21 är delbart med 3 eftersom det blir ett heltal. Och då, eftersom siffersumman är delbar med 3, är alltså också 3576 delbart med 3. Den sista regeln vi ska titta på är regeln för delbarhet med 5. Detta är den enklaste regeln av dem alla att kontrollera. Alla tal som slutar på 0 och 5 är delbara med 5. Detta behöver ingen vidare förklaring. Men vi tar ett par exempel på tal som är delbara med 5. 2095, 85 och 260. De slutar på 0 eller 5. Till sist ska vi använda våra kunskaper om regler för delbarhet för att visa att ett tal inte är ett primtal. Visa att 13281 inte är ett primtal. Än en gång är här tanken att vi ska kunna visa detta utan tillgång till en räknare. Då får vi använda oss av våra regler för delbarhet. Dessa har vi här. Delbarhet med 2 är enkelt att testa. Eftersom talet slutar på en 1 så är det udda och alltså inte delbart med 2. Delbarhet med 5 är också lätt att testa. Talet slutar inte på 0 eller 5 och är alltså inte delbart med 5. Till sist testar vi delbarhet med talet 3. Då ska vi börja med siffersumman. Den blir 1 plus 3 plus 2 plus 8 plus 1, som blir 15. Vi testar om 15 är delbart med 3, vilket det är. Och alltså är 13281 också delbart med 3, och då är det inte ett primtal. På matteboken.se hittar ni mer om primtal. Och titta nu på föreläsningens mål en gång till och se till så att ni har uppnått dem.